Utanför Intiman då? Här står det. Här spelar de i vanliga fall då. Footloose. Men ikväll så är det en stor fantastisk föreställning, eller hur? Ja, det är den största i stan. Den största i stan? Ja. Viking Nine heter den. Med stallbröderna. Ja, det här är bra, vet du. Vad står det här? Oj, det är en jävla massa namn här, vet du. Who's who in stallbröderna kan man säga på något sätt. Det är ju fantastiskt bra. Ja, det här blir nog kul. Det blir en lång show, tror jag. Ja, okej, kör. Nu kör vi live. Det är... Ja, jag tänkte, spela en trullut. Olika loger. Här har vi då de flesta kläder som tillhör Footloose. Här har vi lite sånt här. Ja, det ser inte så vackert, men dock väldigt fungerande. Sitter de, vet du, och hänger lite här och var. Det lågt i tak. Här kommer jag springande också. Ja, det ser. Så ser det ut där. En liten loge där. Där har vi Johnny Lons måshatt till exempel. Och in här så verkar det vara grabbarnas omklädningsrum. För här hänger en massa grabbkläder. Och bland annat mina kläder också hänger. Det är film. Ja, är det film? Det är film. Är det filmar du mig nu? Nu filmar jag dig. Hej och välkomna till John Howdys filmblogg. Jag heter Ulf Howdy och jag nämner hans okända bror. Ni visste inte att jag fanns, men jag finns faktiskt. John Howdy och jag är nämligen tvillingar. Och nu kommer vår trillingbror, nämligen Thomas Howdy. Kom upp nu, Thomas. Det är alltså, vi är trillingarna Howdy. Och nu har vi gjort en film på Jesse James. Thomas Howdy. Och jag, det är Thomas Howdy. Men jag bara hänger med, för jag får inte göra, eftersom jag är yngst i den här brödraskalan, så får jag inte, jag får varken trolla eller vara rolig eller någonting. Nej, och som ni ser, jag också buktalare, som ni hörde nu, så pratade jag med Thomas röst, men våran mellanbror sa, John Howdy snodde alla våra idéer! Det var något jag skulle säga dig. Jo, dra åt helvete. Hej. Det här är ett videoband då för att Lasse Lundahl, som fyller 80 år i augusti, ska hyllas ikväll. Och då har de satt ihop ett jättefint litet minnesvideoband som kommer att visas upp. Allt genom hela livet vandra alena. Han har en mena. Jag tror det är så. Här får du tipset ut av mig. Jag kan inte skilja på höger och vänster, nämligen, så säger man min sida. Okej. Och så gör du en presentation här. Din ingång därifrån. Alla tiders. Och sen så... sen gör du så tio åt samma håll du kom in från. Jättebra. Vackert. Åh, hej, Lasse. Tja, du, den där jävla frågan. Hur ofta ska den ha mat? Varje dag. Åh, fan. Åh, jag ringer upp. Så den låg ju så här. Han sa carnivores. Is this a dead parrot? Ja, det är en dead parrot. It's painful for you. Pardon. Titta på när de börjar. Hallå. Hej. Jag ska vara med och leka lite grann med här. Med Howdy.
Alltså, hur är det? Howdy och jag har varit ihop i många år. Jag förlov oss. Och nu fortsätter vi. Ut i skogen. I don't believe you, men vi kör väl så ändå. Johnny Lund står här med sin mål klar. Ja, sista checket. Kom här. Då har vi Boss. Har du träffat... Klas Johan, nej. Jag bad att han skulle komma in när han vet att... Det går man att ska göra med honom. Ska försöka göra. Men jag går ut där. Ja. Så du filmar de här killarna som gjorde tre kartongtrycket. Ja, är man backstage på ett sånt här ställe som Intiman, då hittar man en massa olika roliga saker. De har hängt upp såna här saker. Nu är alltså föreställningen igång, det är därför jag viskar lite grann. Ja, det är små bilder på båtar, en massa olika artister som har varit här och jobbat. Gamla klassiska, titta här. Garobsavgift i en krona, när var det? Ja, 1732 eller någonting. Ja, lite annat smått och gott här, vet, lite nyare bilder och lite... Ja, de lägger upp en massa grejer på sin hand. Anslagstavlan, lite mat som är uppäten, lite fotboll, lite konstigheter, lite rackar och grejer. Och här har vi en sån här, vad nu den här gör här, men det är väl någon inside liten grej så. Och här kommer man ut, det är inte vackert alltså, om man säger så, det är väldigt, ja, det är grejer överallt kan man säga. Här har vi, ja, Claes Elfsberg. Jag filmar dig! Vilket tur att du kom in och fått på kläder. Oh, här händer det grejer. Men om man sätter in de äldsta pensionärerna i fängelse, då får de ju omvårdnad och tillsyn dygnet runt. Sitter jag nu i logen och det här är Bengan Jansson som spelar Hör man i skvallret. Ja, har egentligen bara en grej kvar. Jag gjort min första grej klar där. Sen ska jag bara in och göra en grej till med Uffe Larsson. Bland annat en liten sketch. Och då ska jag faktiskt ha på mig den här mössan som de har hittat i arkivet, ska man säga. För det måste vara ett arkiv för att hitta sina gamla fulmössa någonstans. Så den ska jag ha på mig när vi gör en liten sketch sen. Tror eller ej. Men det är kul, får göra en liten sketch med Uffe Larsson. Ja, sitter de och ljuger här, vet du. Ja, vi ser. Går och spelar in. Jag går och spelar in, jag tycker det är kul att spela in här. Ja, jag gör små reportage här. Jag tycker det är så fint, det här tycker jag är väldigt fint faktiskt. Att de har en tjusig bild på Mickey Dubois hängande här nere i logen. Det tycker jag är trevligt faktiskt. Hem faktiskt. Och nu är väl klockan någonstans, ja vad är den? Snart 20:01. Och jag börjar åka in här på vägen hem. Så här slutar min dag för den här gången. Godnatt!